Hej Elsa. Nu tror vi att du snart ska bli stora syster. Det är så att mamma känner av ganska mycket verkar. Mamma kan. Verkar, snarare sammandragningar. Mm. Vem får vi träffa då, Elsa? Får vi träffa baby? Baby, ja. Vi får träffa baby. Ja. Baby. Mamma. Ja. Ja, i mammas mage. Precis. Mm. Sista måltiden som heter. Så nu har vi, vad har vi? Vad hade vi för tid på verkarna, sa du? Vi snittar 1,49 mellan verkarna. Inte så mycket. Men vi har ju som tur inte så långt i alla fall till östra. Nu kommer det en verk. Jag tänkte att vi ser det där, så ser vi kan verk pågår. Mm. Nu tror vi faktiskt att lilla syskonen kommer nu. Mm, känns så. Börjar snart släppa. Vad är det som gäller nu annars? Eller så, nu ska vi köra den där klart. Vad sa ni? Så kommer det komma glass? Kommer barnmorskan komma med glass? Ja. Vart tog vägen då? Glass. Kommer glassen där borta? Ja. Så man kan se det här. Det tror inte det syns va? Nej, inte nämnvärt. Ganska ordentliga sammandragningar. Vad gör vi för någonting? Glass. Glass är det enda vi gör här? Ja. Vi kom hit för att hitta lite glass. Ja. Vilket mysigt fik vi åkte till du. Är det så att vi ska träffa bebis idag kanske? Vad ska jag träffa? Bebis? Ja. Ja. Var är det bebis nu då? Där va? Där, i mammas mage? Ja. Är det? Mammas något ansträngda mage? Glass! Men glass först. Glass först, sen bebis. Det är bra att du vet dina prioriteringar, Elsa. Är det ett fel håll? Hej! Titta, om ingen var är vi någonstans? Är vi hos Noah? Ja. Vill du ha ost på mackan, Daniel? Ja, tack. Vart är bebisen då? Är bebisen i mammas mage? Mm. Mm-hmm. Men inte länge till. Nej, snart är bebisen ute. Just nu väntar vi på epiduralinsättning här. Vi är runt 4-5 cm öppna. This is the first day of my life. Swear I was born right in the doorway. I went out in the rain, suddenly everything changed. They're spreading blankets on the beach. Killen i världen. Yours is the first face that I saw. I think I was blind before I met you. And I don't know where I am, I don't know where I've been, but I know where I want to go. And so I thought I'd let you know. Hej Elsa. Vem ska vi få träffa nu? Mamma, ja. Ska vi få träffa bebisen? Glass. Och glass får man när man hälsar på bebis, ja. Okej. Okay. Ja. Det är spännande att träffa bebisen. Det är det. Ja, bra. Vad roligt. Kom igen, Kat. Här ska vi. Kom, Elsa. Vart är Snowboy? Vem är det här då?
mamma. Lillebror. Är det baby? Baby. Hej. Oj, vem sa så? Sa baby så? Ja, ska vi filma baby? Det här är vår första bilfärd. Med lillebror som vi träffar. Och pappa som kör. Hej pappa. Pysslar om lite. Ja, men vi släpper inte. Noah. Det är nästan en Noah faktiskt, det är en kille. Inte en pojke. En bror, ja. En bror. Hej, ja. Gosar du lite och pussar på lillebror?